Gasaj-tipsen från oss på Cyber. Ja, det är dags för topp 5. På femte plats hittar vi en smakfull sajt som Mattias Fredriksson har gjort. Här kan du njuta av layouten eller ladda hem några av hans typsnitt. Skulle du vilja surfa rakt in i någon annans sovrum? Då ska du besöka veckans fjärde plats, Random Camera. Det är en sajt där du kan se bilder från webbkameror i hela världen. Det är bara att välja land, stad och om du vill se inomhus- eller utomhusbilder. Magnus gröna sidor har kommit på tredje plats. Magnus är vegan och förklarar här varför han inte vill äta kött eller dricka mjölk. Dessutom finns det en massa goda vegetariska recept. På andra plats, den underbara sajten Action Now. Här finns filmsnuttar att ladda hem och det tar jättelång tid, men det är det värt. Ett måste är att se filmsnutten Frisörbaronen Thomas Forsman som lånar ut sin frisyrdator till Heiko. Ja, och min lille Paiko Jaiko. Han testade långt, och han testade kort, och han testade krulligt, och han testade blont och grönt och typkam. FBI:s sida om UFO:n har kommit på första plats. Här finns material som varit hemligt stämplat sedan 1947. Ja, det här är X-Files, fast i verkligheten. Detta var hela topp 5. Och om du hittar något riktigt bra tips, maila då det till mig. Nu är det dags för fina bilder i Cybergalleri. Och skicka dina bilder till oss. Eller animationer för den delen. Men kom ihåg, är de större än 500k, skicka dem då på video eller på diskett. Nu släpptes det jättegulliga japanska plattformsspelet Klonoa till PlayStation. Karin har testat det, vad tycker du? Och jag tycker det här är ett av de bättre plattformsspel som har släppts på PlayStation på senare tid. Det är gulligt i japans. Man tycker om det i den här genren då. Men det är inte riktigt upp till Yoshi's story. Man känner ändå att det fattas lite där. Ganska lätt ut. Ja, det är jättelätt. Det finns inga överraskningar alls. Man går och samlar på saker, blåser upp sina fiender och pratar lite med olika karaktärer i spelet. Det är tråkigt när det är så här lätt. Nej, jag tycker om när det är så här sött, gulligt. Man bara spelar på utan man behöver ha en utmaning hela tiden. Det största utmaningen är liksom var ska man gå någonstans. Spänn, är det mycket?
Ja, det är mycket för en sån här spel, men tycker man om de här spelen så är det verkligen värt att köpa det. Gillar man Yoshi's Story ska man definitivt köpa det. Det här är lite mer utvecklat att prata med karaktärer i spelet. Du får lite ledtrådar. Jag ger det definitivt godkänt. BG kanske? Nej, godkänt. Jag testar något annat här. Alundra är ett rollspel. Ja, det är för PlayStation också. Och det ska vara någon blandning mellan Final Fantasy 7 och Zelda. Men jag tycker inte riktigt att det här var jättebra för att det är lite stekt. Kan du, folk som gillar rollspel kanske gillar det mer? Ja, jag tror de gillar det mer. Man går runt och pratar med karaktär och man ska finna ut liksom olika lösningar. Du ska gå in i folks drömmar. Men för mig var det inte så jättekul faktiskt att spela. Och det här är Dead or Alive, vad är det? Ja, det är ett kickerspel eller beat-em-up-spel som det är mest känt för att det är väldigt lättklätt. Är det bra då? Ja, man får din hyfsad spelkänsla, men det går inte att jämföra med Tekken och Soul Blade. Färgen vi har och så vidare och så vidare. Till exempel är det folk som påstår att Apple har tagit intryck av ett strykjärn, en viss strykjärnsmodell, när de designade iMacen. Sen har vi en hel del folk som har hållit iMac-partyn precis när den släpptes. De fick stora ballonger sponsrade av Apple. Och sen har vi killar som har tagit med sig sin iMac ut i naturen och runt stan i Köpenhamn och fotat den. Både i USA och i Sverige så går det väldigt bra. Det är överraskande, det är det. Det är första produkten på länge där vi alltså får över PC-användare som alltså så här, köper en Mac för första gången. Utseendet spelar mer och mer roll. Och det roliga med det här är att det visar att alla datorer behöver inte vara grå. Det är väldigt bra bildskärm. Jag har aldrig sett en så bra bildskärm. Det är hög uppläsning och bra frekvens. Högtalarna är inte alls nöjd med. Det är dåligt ljud, ganska dåligt ljud i dem. Tangentbordet är faktiskt ganska bra trots att det är så litet. Det är mycket mindre än ett standard tangentbord. Musen däremot är helt värdelös. Den är alldeles för liten och måste bytas ut. Första jag gjorde var att koppla upp den mot nätet för att det är just i-et i iMac står för. Och det var oerhört lätt. Det var att koppla in nätkabeln, koppla in telefonjacket, dubbelklicka på gången så var vi ute på nätet. Snabb är den också. Snabbare än jag förväntade mig att den skulle vara. Jag testade några spel och några program och det var inget fel på den. Det här att den inte har en diskettstation är något som har väckt förvåning överallt och det är väldigt ovanligt. Och jag tror att man har överskattat, från Apples sida har man överskattat den här fenomenet att allt är uppkopplat på nätet idag så att man inte behöver någon diskettstation. De flesta användarna behöver fortfarande diskettstationer. Skakar Gates då och PC-världen? Nej, jag tror snarare att de tycker det är bra. Därför det här visar då att det inte är ett monopol. Det har ju varit en diskussion i USA om Gates och Microsoft har för stark roll. Så allt nu så kan visa då myndigheterna i USA att det finns alternativ egentligen bra för Bill Gates och Microsoft. Som dessutom då äger lite i Apple. Så Gates tar hem spelet på slutet i alla fall? Han brukar göra det. Veckans bästa sidetips får du här i topp 5. Original lavalampa från 1963 kan du se på veckans femte plats som Karin Johansson skickat in. Här kan du läsa allt som rör lavalampor. Du kan titta på samlingar eller varför inte köpa en egen. Fjärdeplatsen Schyffertsidan är en inofficiell hemsida om Henrik Schyffert som Anneli Drevsen och Marie Tengin gjort. Ta reda på varför Whale heter Whale. Tävla om roliga priser och kolla upp vad Glenn Killing håller på med just nu. På tredjeplatsen AndyArt kan du ladda ner snygga bilder och animationer som du kan använda på din hemsida. Dessutom kan du få webbdesigntips. För alla som sysslar med internet finns det en sida på svenska där du kan få tips om allt från hemsidesbygge till handel på nätet. Och den heter webbtips.nu. Här kan du även få ett nyhetsbrev med tips och IT-nyheter direkt hem i brevlådan.
Riktig nördhumor hittar du på veckans första plats, User Friendly. User Friendly är en rolig serie i stil med Dilbert. Det handlar om supportavdelningen som jobbar på företaget Columbia Internet. De spelar Quake, dricker kaffe och Jolt. Och det är bra för det kommer en ny stripp varje dag. Topp 5 finns som vanligt på vår hemsida. Och alla de bästa tips och sajter som du hittar skickar du till mig. Du verkar ha haft det himla kul att testa massa spel, pistol, Rumble West. Det där 1080 som du har lagt ner mest tid på. Ja, det här är Nintendos nya storsatsning inom snowboard. Och jag kan säga att de har lyckats. Det här är det bästa spel som har gjorts inom snowboard-genren. Och det är på de här små specialgrejerna som att åker man isigt så blir det isigt. Det känns av, man måste styra lite mer noggrant. Är det puder så sprutar det och det saktar av lite grann, precis som man åker puder. Så är man snowboardåkare och spelar spel, dataspel, så ett måste. Ett måste. Det är MVG, helt klart. Mycket väl godkänt. Ja, absolut. Du testade med den här Rumble-västen. Ja, den här Rumble-västen, det var mindre bra. Den var inte alls rolig. Det känns som att ha en vibrerande plastlåda på ryggen. Den är obekväm, tycker jag. Och det känns att jag hade så stora förväntningar på den. Och man bara, wow. Precis. Och så den här kom då, så blev det faktiskt en väldig besvikelse. Den kostar 500 spänn. Ja, jag skulle inte lägga det. Lägg det hellre på ett spel. Det är sånt annat som jag vet att du älskar. Tecken 3. Ja. Tecken 1, tecken 2, tecken 3. Helt fantastiskt. Jag säger att alla som älskar beat-em-up-spel måste köpa det här, för att det här är oslagbart. Slår alla spelarna och genren också. Och så har du testat det här point blank som tillhör pistolen, kan jag tänka. Nej, precis. Och hur är spelet då? Ja, spelet i sig är ingen märkvärdigt. Jag tycker att jag ska aldrig köpa det här spelet bara. Men köpa en pistol till så blir det en helt annan grej. För att det är ju det handlar om, man ska skjuta med pistol på tvn. Hur är pistolen då? Ja, den är lite lätt tycker jag. Den känns inte riktigt som någon tyngd som en riktig pistol ska ha. Och sen så saknar jag det här med rekyl och att man laddar om. Det är sådana små saker. Men den är jätterolig att spela med. Den kostar 550 spänn. Ja. Unga och vackra, så tycker jag inte att han är något annat än...